Börja med att ta fram neoprenskyddet. Nu ska vi sätta pluppar i dem. Börja med att leta efter de hålen som är längst ner. De är ganska små. Där ska vi börja med att sätta 2 stycken pluppar. Det kan vara lite pillrigt. Sen får man dra igenom pluppen och ibland får man dra ganska hårt så att man nästan tror att man har sönder den. Men lugn, det kommer du inte behöva oroa dig för. Sen ska du leta efter de hålen som sitter längst ut på öronen, som jag kallar det. Allra längst ut till höger och allra längst ut till vänster. Där ska du också sätta 2 pluppar. Så, nu sitter det 4 stycken pluppar i. Då tar du fram skorna och letar efter vilka hål som plupparna ska igenom. I bulbkilsen så har du 2 hål där nere och sen så har du 2 hål ute vid öronen. Där ska du sätta neoprenskyddens pluppar igenom. Och då får du återigen dra i de här stropparna. Det vanligaste nybörjarfelet man gör är att man sätter plupparna i fel hål. De andra hålen som finns i neoprenskyddet är till för ventilation och de är mycket större.